hylla dig som den vän du är och den viktiga person barnkläckan. Och vi kommer därför att framföra en legendarisk, kommer i alla fall att bli legendarisk, musikal som jag har gått till från Östermalm till Östafrika. Och första scenen nu spelar sig i Stockholm. Andreas bor i Stockholm, han är idrottsintresserad, han får sin pappa om sport. Oh, pappa! Jag har inget att göra! Alltså, jag skulle vilja hålla på med någon sport, men vad finns det egentligen för sporter? Min son, golf. Golf är en fin sport. Jag spelar golf. Och jag dömer golf. Det är en mycket fin sport. Ja, fast jag vet inte. Jag skulle ju hellre vilja ha något eget, liksom. Något som blir min grej. Alltså det är inte mycket som finns förutom golf, men det är ju ändå många här bland ni på Östermalm som fäktas, alltså fäktning, möjligen fäktning, men inte lika bra som golf. Andreas snällar iväg till fäktningsklubben. Han står utanför en dörr och läser. Andreas kliver in på träningsanläggningen. På fäktningsklubben. Andreas fäktas. Han är svettig. Han börjar fundera över framtiden. Alltså Jesus Johan. Jag fattar inte hur du orkar med det här. Jag är helt slut. Da ochen uccello. Lägg ner det där. Ryska. Ja, jag vet att du har tagit OS-guld i Moskva, men kom igen, ta och lär mig lite fäktning istället. Andreas, jag ska lära dig fäktning. Men då måste du följa med på turnering på Åland. Du måste vara nykter på båten och jag ska lära dig lite sovjetiska takter. Källström verkar ju ha riktigt svårt att komma förbi deras backlinje. Alltså. Den är massiv och ÖSKs mittfält, de spelar ju helt underbart. Vilket liv, vilken känsla, det är ju värsta tiki-taka. Ja, det är roligt att äntligen få se lite fint spel här på stadion. Heja stadion, match från Benfritt, vissa radion, se på svartvitt. Dala Dahlqvist är vår hjälte. Han står och smäller som han inte hade en hjälte. Spela bollen, vi har kollen. Det är Källström mot de märket trollen. Örebroaren, hans kusin.
vi är faktiskt järnkaniner. Andreas har hört mer och mer positivt om Örebro. Han bestämmer sig att flytta dit. Via Påsboda kommer han till Adelsberg. Han föreställer en pool, fixar till huset, träffar andra Adelsbergare. För att spara tid bör han köpa Linas matkasse och det leder till ett helsidesreportage i Närkes Allmänna. Linas matkasse, det ska gå fort när man kommer hem. Broccoli, morot, jag plockar upp oss som finns kommit kläm. Man ska vara spännande, utmanande. Laktos eller gluten, jag gillar det. Men jag är vegetarian, det är så abstrakt. Då skulle jag sakna min kronhjortsjakt. Andreas har nu börjat på barnkläcken. Han har fått sina första korna. Hans chef Jens Kulin inbyggde Andreas i neonatologins förtrollade värld. Jens, som vill kolla upp om Andreas har talang för neo och forskning, sjunger en sång och förhör samtidigt Andreas på lite basal infektionslära. How many viruses do newborns survive before she grows up to a child? Yes, how many equals mother have before it becomes a UTI? Yes, and how many meds must the doctor prescribe before the infection is crushed? The answer, my friend, is blowing in the wind. The answer is blowing in the wind. Alltså Jens, har du känt? Ja. Men så här. Kläm ur. Det, jo men du vet, det är som att jag har liksom fattat allt det där med virus och bakterier nu, tycker jag. I slutändan handlar det ju ändå alltid om att titta på patienten. Eller hur? Kanske. Ja. Ju mindre patient, ju mer noga får man titta. Eller hur? Ja. Har du börjat fatta det här med virus och sådana grejer nu då? Ja, men det är ju det jag säger. Jag är liksom klar med det. Och vet du, det här trodde jag aldrig skulle säga. Men det här, du vet, de här eviga budgetbekymren och bemanningsproblemen. Det är liksom, de har tappat sin tjusning. Så vad är det du vill höra? Nej, men jag vet inte. Jag behöver något nytt. Jag behöver nya erfarenheter. Du menar, jag behöver något mer. Du menar mera agarplattor? Något annat utöver det vanliga. Du vet, bortom faktakunskapen. Vadå? Ja, men tänk så här. Miljöombyte. Ny kultur. En ny plats. En plats där det blåser varma vindar. En plats långt borta. Vad menar du? Jag vill titta. Minns du Karlskoga? Afrika! Där det finns gorillor. Gorillor? Gorillor? Gorillor, ja. De har man vetat ett par stycken genom åren. Nej, inte där. Afrika är längre bort, menar jag. Långt där borta. Långt där borta. Jag kanske måste ta dig en sån. Nej, there's no such time when we hear the call, when the world must come together as one. There are people dying. Oh, it's time to lend a hand to life, the greatest gift of all.
Och med detta, Andreas, så vill vi önska dig ett stort lycka till i Afrika.